Hej och välkomna till Kosters trädgårdar och till mig, Helena von Bottner. Jag tänkte att jag ska idag visa er lite grann hur vi odlar våra tomater och förhoppningsvis ge dig lite tips på hur du kan sköta dina i sommar. Och de här tomaterna som ni ser här, de har vi sått inne i vårt växthus i början av februari. Och så växer de hemma som små planter. Sen så sätter vi ut dem i det här ett kallväxthus och då planterar vi dem liggande i jorden, täcker över och sen så letar de sig sakta uppåt själva. Och nu är de ju då, vad är vi i slutet av juni, så de är ju ganska många månader och börjar blomma och sätta frukt. Och då måste vi stötta upp dem. Så vi hänger dem i snören. Om man tittar här, snören, och så har vi jättesmarta clips. Som man nyper runt snöret så här. Så då sitter de fast. Och så sätter man den under en liten blad. Och så nyper man fast. Nu gick det ju så. Såg ju inte alls lätt ut sådär. Så att då får man dem att växa uppåt och få luft i. Så att det inte blir för mycket stillastående luft. Lite mycket fukt. Det skapar gärna bladmögel. Så helt enkelt friska plantor ger bra frukt. Och sen är det en andra väldigt viktig sak. Och det är att tjuva. Alla de här som vi har i det här huset. De tjuvar. Vi ser ta bort skott som vi inte vill ha. Och det kommer tjuvar. Om vi tittar på den här har vi en stor fet tjuv kvar. Den kommer alltid i ett bladveck. Den går väldigt lätt av här. Och vi klipper dem. Den här borde varit klippt för länge sedan. Men nu tar vi den. Så. Den kan man göra en ny planta om man vill. Sätta den i jord ner i en kruka. Så får man en ny tomat. Eller så kan man göra andra saker med den som vi kan visa senare. Det finns andra tjuvar som kommer på tomater som växer ut från klasen. Så det blir som en ny topp ifrån klasen. Alltså tomaten har en fantastisk vilja att bara föröka sig och sprida sig och lägga sig överallt. Men det är bara att klippa bort den också. Det här sorten som vi har här, det är en bifftomat. Det är en fantastiskt god Brandywine. Det är en tomat som kommer ursprungligen från Amish-folket i USA. Och vi tar egna frö på den och sen så drar vi upp dem hit och äter upp dem förstås och säljer och vad vi alltid gör. Det är fantastiskt goda. Jag brukar säga att det är nog en av världens fulaste tomat men också världens godaste. Går inte att transportera annat än möjligen några meter i handen ungefär så här. Som jag sa, det här med att få in luft i tomaterna för att inte få för mycket fukt. Då brukar vi också blada av ner till. Och då klipper vi eller knäcker av de stora bladen en bit upp på stammen. Så det blir väldigt lite blad och det gynnar hela tiden luftcirkulationen, gynnar mognaden och gör det också enklare att jobba i växthuset helt enkelt. Man ser tomat, man ser hur de mår så det tycker jag är ett jättebra tips. Och vill man inte knäcka så kan man bara klippa av dem. De här tomaterna blommar nu och är väldigt vackra blommor. Det är typiskt för en bifftomat, väldigt fylld. Och när den här blommar så den pollinerar sig själv till 99% egentligen med att pollenen, att vi bara rör så kommer de här bli pollinerade. Det får inte vara för varmt i växthuset. Över 30 grader så klibbar pollenet. Och det är väldigt viktigt när man har ett små växthus. Blir det så lätt för varmt. Så att öppna och vädra. Hellre liksom neråt mellan 20 och 25 är jättelämpligt. Och det tar faktiskt ungefär mellan 8 och 10 veckor för en tomat att mogna. Och det får man ju tänka på när de här växer högt. Att till slut så, de som blommar då i slutet av augusti och man kommer in i september, de kanske inte jag hinner skörda. Så därför toppar vi i slutet av augusti. Och sen så vill jag också berätta liksom det här hela som vi håller på Kosters trädgårdar, så tänker vi hela tiden liksom i större system. Nu har vi ett stort växthus här, hur kan vi använda det och möta flera av våra behov samtidigt. Och då samodlar vi, det är ju självklart att det kan man göra. Och i tidigt stadium så har vi mycket sallad emellan plantorna. Då sätter vi små salladsplantor som vi drar upp hemma i växthus, i mindre växthus. Och sen sätter vi ut dem som de är inte mer än små. Och nu är de kanske en månad senare. Den här är ju skördeklar, en krussallad. Och den har då levt lite svårt för vi har haft mycket ogräs. Men annars så har den plats för plantorna är små. Nu när tomaterna kommer att bli högre och det blir skugga från sidan här. Då kan vi inte samodla
under tomaterna. Men då har vi andra saker vi odlar. Och det är samma som innan tomaterna kommer in, så har vi också andra saker. Vi odlar både morötter och betor och jättemycket blad, asiatiska blad, rucola och sånt. Så att det gäller att liksom utnyttja platsen man har. Det är värdefull växthusmark, den ska utnyttjas mycket. Jag tänker att vi ska använda våra tomatskott, alltså våra tjuvar, toppar, blad, så som vi har dragit av från de här tomaterna, till att göra ett te till tomaterna. För tomaterna älskar sig själva. Så de vill gärna ha ett te gjort på tomater. Så då stoppar jag ner det här i en tunna. Så nu fyller vi på med vatten. Och så ska det här stå ungefär en vecka. Och gärna att man rör varje dag, för det ruttnar ju och det luktar lite äckligt. Så att om du rör får du i syre och då minskar lukten. Så att, och sen efter en vecka ungefär så kan du sila bort det. Då är ju det här tomaterna, det är ju som nedbrutet och det är jättefint att lägga på komposten. Det har ju redan börjat brytas ner. Och det här vattnet sen kan du använda och späda ungefär 1-10, precis som man späder urin eller annan gödselvatten, och så kan det gå ut på tomaterna. Och vi har ju lyx, vi har ju automatisk bevattning och jag har en sån liten doserare så jag kan sätta en tunna och sen går det ut automatiskt här. Men det är inget problem att hälla det i en vattenkanna, gå runt och göra så. En resurs, eller säga ett avfall blir en resurs i nästa led, det gillar vi alltså. Den här tomatteet, den liksom stärker tomatplantan med, jag tror liksom det den behöver. Jag måste säga att jag är exakt innehållet, vet inte jag. Men om man till exempel sen vattnar med nässelvatten så är det mycket mer näringgödsel, gynnar liksom tillväxt av blad. Och sen kan vi göra ett gödselvatten med vallört som innehåller med fosfor och kalium, och det gynnar också blomningen. Så att vad man ger är liksom beroende på när i tomatens liv vi håller på. Så att vi brukar ta det här nu, som i början av säsongen, när tomaterna ska växa sig starka. Hej, jag heter Rojin. Så här odlar vi tomater här på Konsters trädgårdar. Så man tar tomatplantan. Gräver som ett dike, liksom som en rand, ett streck typ. Vattnar. Och sen lägger man ner tomaten så här. Det gör inte ens någonting om den sticker upp lite så det blir som en liten bula där rotklumpen är. Det spelar ingen roll. Och sen täcker man igen eller en stor bit av skälken så att bara toppen och ett par blad sticker upp. Och den kommer sen av sig själv sträcka sig mot ljuset och växa uppåt. Och på hela skälken så kommer det växa ut fler rötter som den kommer ha användning av. Och på det här sättet så får den tillgång till vätskan som oftast kommer uppifrån och håller sig nära ytan. Så den kan tillgodogöra sig vatten tidigt. Och det är mycket mer ergonomiskt att gräva ner. Det här sättet är jättebra ifall plantan har stått och blivit lång och ranglig. Så det är det. Lycka till!